Hej och välkomna till en unboxing här på min kanal. Nu ska vi göra en unboxing på Kickers. Vad är det för papper? Sen kommer det här. Någonting. Jag vet inte vad det här. Fan, vad kommer den? Så måste det vara både hagelsaxar och någonting. Fan vad jag vill. Jag vill se en öppning. Hej, nice. Hej, en ny väska, nice. Är det en Puma? Ja, Snygg träningsväska. den här ska jag ha i skolan. Snygg. Jag får en väska. Perfekt. Nej. För alla fotbollsgrejer i. Ja. Vad kul. Nästa. En tidning. Kickers Football Club. Kolla. Snyggt. Messi, Ronaldo. Özil och Salah. Kul. Och sen ska vi kolla i boken här. Det är Ronaldo där. Kan bläddra igenom lite bara se vad som är. Jag är så nyfiken på vad som var i lådan. Får inte ens veta, jag vet. Hey, nice. För Ronaldo. Messi. Här är lite information om dem, va? Jag tror det. Kul. De är rätt bra. Najsigt. Nej, nice. Psych. Jag förstår inte säga sajt. Jag förstår vad. Vad var det, en plansch där i mitten? Men där ja. Oh, så man kan sitta på väggen. Marcus Rashford. Här står det vad de heter. Manchester United och Manchester Özil. Arsenal. Arsenal. Men du, ska du läsa tidningen ordentligt sen och gå vidare? Det är en bild på Ronaldo. Jajamän. Juventus. En liten bild på Messi här. Och Salah. Och Salah kommer från Turkiet. Fan, mina favoritskor. Okej, du kan få låna den. Kom det någon annan som ville vara med? Fan. Okej, du kan få låna Zombie fucking... Oj, Zombie nu kom. lågkapten. Det är någon som vill vara med här på din unboxing. Det är bäst du, Sluta. kollar vidare i kartongen. Nu är han snart i din låda. Cesar, sluta. Nob. Lionel Messi. Di Maria. Angel Di Maria. Alltså, Goran. Bort med den jäkla. Ahmed och katt. Men han är ju nyfiken. Han. Men nej, inte med den väskan. Ja, nu går vi vidare med din unboxing, va? Vad var det mer då? Vad är det där? En bok. En bok om fotboll. Den ska man nog inte läsa sig. Den har mer än 119 sidor. Ja. Var det något mer eller? Ja, men det är mycket mer. Vad är det där? Vad är det för något? Visa framsidan så att man ser vad det är. Håll upp igen så jag kan läsa upp vad det var. Premier League 2018-2019. Alla engelska lag, eller? Nej. Jag kan ju ingenting om fotboll.
Så jag kan ju bara vara tyst. Ja, Men Sigge, du kan inte bläddra igenom allt. Så. Vad är det? Du får beskriva för den som inte ser vad det kan Jag vara. vet inte vad det är, men vi får se sen. Nej. Skumt. Jag får ta det tillbaka någon 19. Så man kan... Jag kanske kan utnyttja det här utav något. Spännande. Men det var fan inte... Ingen aning om vad det Det är. här kan man inte utnyttja. Jo, du får ta bort det där gröna. Eller får du titta på bilden vad det är. Aha, jag vet vad det är. Vad är det? Se vad det här var. Sådana nät till bollar, det här kan jag utnyttja jättemycket av. Perfekt. På fotbollsplanen. Så. Den. En mobilring. Va? Det Det är kan sådär du få som... mamma. Va? Det kan du få mamma. Ja, tack. Den kan man ha på baksidan av sin mobil. Dock, jag ska unboxa lite till jävla sjuka grejer som du kan hyra kanske. Kanske. Vad sa du? Inget. Du tar inte bort det märket bara. På baksidan. För det är ett klistermärke som jag ska sätta fast då på. Gör inte det, då förstör du den. Men så klistrar man fast den på sin mobil. Jag vill inte ha den på din. Nej, du får spara den tills Jag har du på har en, iPaden. tills du har en ny mobil. Hur många grejer är det kvar? 4, Men- 5. Hur mycket grejer är det? Vad är det där? Vad? Nej, får se. Håll fram så man ser. Vad är det? Fotboll. Fotbollskort. Ska du göra en egen unboxing på dem eller? Ja? Nej, du ska inte göra en alldeles själv. En egen unboxing på den. Nej, jag ska göra en video. Får se och visa. Då får vi se vad den heter. Får jag se. Lägg fram en här på bordet. Nu kommer jag gå lite. Jag vill. För att lägga de här. Efternamn det står där. Ja, jag kan inte ens uttala det. Edition Cavani. Edison Mike Cavani. Jessen, den där har jag redan. Han är från Danmark. Yes, en av mina målvakter som jag gillar. Tredstegen. Nice. Kul. Majs. Nej men hur många kort? Nu får du visa vad var det mer i boxen. De vill ju... Det är också Per. Ett till pack. Thiago. Nice. Real Madrid, ett lag. Mbappé. Nice. Ett svensk. Tror jag. Daniel Sundgren. Ja, nu är du lite för nära här. Det är svårt för mig. 2 packs till. Wow. Du får ställa dig lite Sen en grej till. bort om jag ska kunna få med dig. Ederson. En målvakt. Jag ser inte vad det står. Oj, vilka konstiga efternamn. Hur många packs var det i paketet allt som allt? 4? 5. Nej, du har öppnat 1, 2, 3, 4. Det här är min femte. Jag har fått med det. Ett guldkort. Ett grävkort. FIFA World Cup Heroes. Eller TM Heroes. Ett till lag. Yeah. Och sen, Är det sista nu? Allra sista? Eller? ja. Ja. Du behövde ju verkligen en ny pärm. Nu kan du inte stå så här för då blir det ingenting. Men vad fan? Jag får ju bara din rygg med på filmen. En ny katalog. Jag trodde man fick med kort i den.
Nej, det är klart. Du får ju fylla Jag upp kommer den. inte byta pärm. Nej, men du får ju fortsätta fylla på den. Sluta. Mm. Hej då.